on the floor with a man now. Couldn't believe my eyes, lost my mind now. Turned around, I walked away to my room now. Did you tell her, tell her, tell her? No, I did not. What did you do, you do, you do? Let me think. Hej och hjärtligt välkomna till Gatuslang avsnitt nummer 84. Det ni hör här precis, känner ni kanske igen? Eller har ni glömt bort? Det var nämligen Addis Black Widow med låten Goes Around, Comes Around. Och i detta avsnittet av Gatuslang så kommer vi träffa Pigeon, eller Aramias Mamo som han heter. En väldigt spännande person med en spännande berättelse. Förmodligen också den mest svårintervjuade personen jag haft här i Gatuslang. Men innan vi går in på dagens avsnitt då med Pigeon så vill jag passa på att tacka Cali Roots. Jag vill också passa på att informera er som undrar, när kommer egentligen andra avsnittet av Promo? Att det är på gång. Men jag tycker ni får vänta lite och suga på den karamellen faktiskt. För nu ska vi lyssna på en oerhört fascinerande historia och en fascinerande man, nämligen Pigeon från Addis Black Widow. Ni vet, den där gruppen som hade flera stora hits kring millennieskiftet, men som varit med den svenska hiphopen mycket, mycket längre än så. För Pigeon, han upptäckte hiphopen redan under första delen av 80-talet, då han bodde i bland annat Oakland och San Francisco och andra orter kring Bay Area. Så med det sagt, här kommer avsnitt nummer 84 av Gatuslang. En spännande och ganska ohörd berättelse från Pigeon, en av medlemmarna i Addis Black Widow. Trevlig lyssning. Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Tjena, tjena, tjena. Det känns riktigt mäktigt att ha dig sittande här alltså. Ja, respekt, tillbaka, fullt med kärlek och tårta på topp. Ja, jag har aldrig träffat dig IRL innan, in real life, så att, Men jag tror jag sett dig förut, jag kommer ihåg ditt ansikte. Ja, men du gör ändå ett klassiskt Addis Black Widow-intryck direkt tycker jag. Med de här solbrillorna och den här jackan och... Ja, man måste ha Kangos inomhus. Solbrillor på sig inomhus alltså. Ja. Om vi bara kort, vem är det som sitter framför mig? Vilka är de? Vem är de kan du säga? Vem är han? Pigeon gör en massa a.k.a. alias. Ja, ibland man sitter och skriver en låt, så blir man den låten ett tag i alla fall. Sen blir man ändrar sig efter. Man växer, du vet. Vi startade ganska ung. Från min synvinkel blir det en bra person. Det är en bra person. Ja, jag är en bra person. En vanlig bra person. Ja, men i passet står det ju då Aramias Mamo. Ja. Och kanske på rap-CV står det Pigeon då. Pigeon, ja. Från Addis Black Widow. Mm. Men om vi börjar med och pratar om Aramias, vad kännetecknar honom som person liksom? Hur är du som människa skulle du säga? Lite av allt tror jag. Det beror på de vänner som jag har haft länge har sett mig. Mina ups och nears. Så de skulle säga jag bara... Jag tror de skulle säga någon trevlig person kanske. Någon som är jättekreativ, arbetar hårt och
lösa problem och sådär. Det är en problemlösande person. Ja, problemlösande person. Snabb. Jag är van att snabbt lösa problem. Det har jag lärt mig redan. Men om vi tar då rapparen Pigeon, eller sångaren Pigeon också, mm, för den delen. Vad skulle du säga, vad kännetecknar honom musikaliskt, stilmässigt? Det varierar. Det är mer, Pigeon är mer kvalitet, du vet. Det är mer optimerad version av Armias. Pigeon, mm, är mer professionell. Och Pigeon är mer business, det är typ... Han är business. Ja, är, men liksom business. Rent musikaliskt, om man säger liksom, hur är han då? Om man säger att så här, Wu-Tang är smutsigt, 50 Cent är bling, eller liksom, du vet, så här, vad är Pigeon när det kommer till rap och stå bakom mikrofon? Ja, men jag är inte en sån så shoot first and ask question later typ. Jag tycker de går lite djup och tänka på etiska principer och försöka se en mänskligt point of view. Mänskligt. Och mer riktigt, för det är jättemycket som man behöver. Om man har chansen att säga någonting, det är jättemycket man får. Många issues man kan välja ut och säga något om det. För att göra framtiden lite bättre för oss som har det ganska svårt. Och har massa hinder och massa hurdles överallt. Så om det finns något ljus någonstans, kanske lysar den, du vet. Samtidigt, även om man är extremt deppad och riktigt arg och man ska sitta och skriva och nästa singel. Så man måste, leveransen måste, någon måste förstå vilka synvinkel som har kommit in och vilka som spelar i den och sådär. Men om vi då, jag tänker att vi ska spola tillbaka bandet då. Mm. Till där det startade en gång. Ja. 4 november 1973. Vad hände då? Ja, det var jag föddes runt midnatt. Föddes på natten? Ja, jag föddes. Min mamma heter Zordito och sjukhuset heter Zordito också. Det var lätt att komma. Mm. Var föddes du? Addis Abeba i Etiopien. Mm. Av två etiopiska föräldrar då? En hel. Min pappa, jag känner inte så mycket. Men de var från Etiopien båda två? Ja, eller de var från Etiopien? Ja. Och hur såg ditt liv ut när du föddes i Addis Abeba då? Det var kaotiskt. Det var krig. Det var massa som hände. De höll på att, jag tror, överföra från kejsardomen till något. Det var politiskt, det var stökigt. Ganska stökigt. Och samtidigt det var inbördeskrig också som mellan Etiopien och Eritrea. Inom landet var inte bara mellan Etiopien och Eritrea. Det fanns krig också mellan de nya sittande regering och de etiopier som inte är nöjda med det. Så det var mycket kaos och krig. Det är inte bara det var krig. Man hörde, jag kommer ihåg när jag var lite, jag hörde. Man hörde till bomber och kul och sådär. Det var vanligt. Man höll sig in det och sådär. Vad gjorde dina föräldrar för någonting? Ja, vet inte. Min pappa satt i fängelse. Min mamma jobbade ensam. Okej, min familj är logiskt. Min mormor hade ett stort land som hon förlorade. Och hon var bortgift när hon var 13 och 14. Så det är hon som jag mest varit med. Min mormor och min mamma kom och ut och in och ut och sådär. Men jag var mycket obestämd och det var inte säkert hur framtiden skulle se ut för mig. Eller mina syskon också. Det var kaos. Folk flydde, dog, fängslades. Och det var mycket sånt. Ja, jag förstod inte varför. Det fanns ingen grund till det. För mig, jag förstod inte varför allt det där. Men var det en stor familj idag? Du och din mormor och hur många syskon och sådär var ni? Ja, vi var ganska stor. Vi har några syskon som var adopterade också i Etiopien. 5 barn och 2 föräldrar. Mormor och mamman. Ja, men jag bodde först innan min pappa fängslades. Så var jag hos honom. Jag blev typ kidnappad av min mormor. Det är en lång historia.
Ja, men vi har gått någon tid. Ja, just det, det är lugnt. Men i alla fall, det, något hände. Jag blev kvar med min pappa sen, ja, jag blev kidnappad på min mormor. Så jag, ja, uppväxt med mormor, blev jag bort, ja, adopterad. Först bodde jag med några familjer i andra länder som Italien, USA och Sverige. Men hur var liksom, om man bortser från att det var väldigt stökigt, fanns det liksom, hur bodde du och levde liksom, hur många år bodde du? Ja, jag bodde typ 7 år någonting. Så för mig det är mycket gata. Jag var ute jättemycket. Mamma var sällan hemma, så jag var ganska ute. Det var då jag började skriva rap-låtar. De kallas för hoja hoja där i Etiopien. I popular man sitter och skriver rhymes. Men Hoja hoja skillnaden från hiphop, det är bara komplimanger. Rhymerna handlar om bara komplimanger. Man ger komplimanger till den personen man ska få något. Det är som, påsk tror jag. Något sånt. Man går runt och sjunger framför något hus. Man får lite pengar. Jag skrev sådana låtar ganska tidigt. Redan när du var liksom 7 år då? Nej, tidigare. Jag började med den. Det var min syster som stöttade mig. Jag skrev några rader. Hon tyckte det var roligt. Jag borde köra. Men du, vadå, hade du gått till skola och lärt dig skriva? Nej. Jag lärde mig från de äldre pojkar. Pamaringa. Men då i alla fall liksom... Eller ibland man kommer ihåg det. Man bara babblar. Några 4, 5, 6 rader. Rhymar den och säger något gulliga personer som man får lite cash för. Det var ganska rörig, stökig uppväxt då. Mm. De första år. Men, och när du är då runt 7 år så lämnar du Etiopien då. Vad kommer du först? Jag har rest jättemycket. För att jag hängde med alla som åkte någonstans. Så lite så här. Så jag har varit i många afrikanska länder. Hur var du som barn då? Vid den här perioden? Jag var fantasifullt och höll mig nära mina syskon. Men jag tror jag brukar underhålla dem. Försöka hitta på några. Jag brukar sitta och hitta på historier. Jag hade en stor syster. Resten var yngre än mig. Det var lätt. Och min syster tyckte om historier och berättelser. Jag hade massor på att hitta. Jag tyckte om skämt också. Jag brukar stå framför klassen och berätta skämt. Läraren brukar plocka ut mig. Men då liksom där någonstans, i alla fall när du är liksom på resande fot kan man säga, och så hamnar du i USA, i Oakland. Mm. Ja, just. Eller? Ja. Ja. Hur gammal är du när du kommer till Oakland? Jag kanske var 9 år. Hur var det i kontrast att komma till Oakland från Addis Abeba då, där du växte upp första? Min första dag i Oakland då var inte så jag kommer ihåg det, för att det var den dag jag ville säga. Jag ville ha min shorts längre ner som alla andra. Men jag kunde inte, för att jag hade ingen kalling. Alltså, du vet. Då på 80-talet var det så här. Man får alldeles jätteskort, korta shorts också. Jag kommer ihåg, jag försöker säga. Jag kommer ihåg, barnen brukar gå under mig och titta upp. Och det tyckte jag. De brukar titta under. Så jag kommer ihåg, jag var ganska irriterad. Men där bodde du med din mamma och dina syskon? Nej, jag var i gruppen. Du var ensam i Oakland? Jag var typ ensam hos några... som min mamma kände, tror jag. Okej. Så det här var då kanske då kring typ 83 eller? Det var någonstans i 80-talet då. Ja, i början av 80, första halvan av 80-talet. Alltså. Hade du, var det här du upptäckte hiphopen? Runt den tiden, inte exakt den där tiden, men runt den tiden jag upptäckte. Mm. Kommer du ihåg när du upptäckte liksom? Ja, jag kommer ihåg. Det var en Cadillac som körde förbi. Riktigt stunkig Cadillac. Så jag körde förbi och på det. Jag tror det var too short i bilen. Wonk, wonk, wonk. Jag körde den där.
Jag blev kär på en gång. Too short var så första mötet. Nej, på basgången var jag glad. Okej, och då bara, vad är det här? Liksom? What är det här? I'm in love. Men hade du då liksom, för musik kommer ju bli liksom din framtid här då liksom. Men vad, hade du fått någon musik från dina föräldrar eller i din släkt och sådär? Ja, min mamma sjöng hemma och var på några musikvideos i Etiopien. Hon tyckte inte det skulle vara någon karriär, något man ska satsa på. Säga att man ska vara läkare, advokat och något sånt. Min syster lyssnade, hon advokat, köpte två hus och jag förstår siktar på rätt. Ja, hon dissar min musik också. Jag kommer ihåg att lyssna på Puff och det här i låtar. Alltså, du heter också, jag hette Puffy när jag var liten, innan Puffy. Jag hette Puffy C. Min första hiphop rap namn var Puffy C. Och så här, du finns en till Puffy. Men då, vi kommer till en liksom sektionen här där vi pratar om några musik som har varit viktig för dig och din uppväxt då liksom, din utveckling och din musik. Och din första skiva då är Michael Jackson Thriller. Den skivan introducerade mig till pengar. För att jag kommer ihåg, jag fick en sån här Michael Jackson bilder, massa bilder, en bok med massa bilder på Michael Jackson. Och när jag där i Addis Ababa, de där bilderna var värd mer än pengar. Jag kunde köpa grejer på det med dem. Jag kunde köpa riktiga fina saker. Så jag tänkte, och samtidigt skivan var hur bra som helst. Välproducerat och jag tror riktigt väl, jag har forskat lite grann om den där skivan och lyssnat på demon och, men nu hörde jag att de hade typ massa låtar att välja ifrån. Att de där åtta var riktigt valt av de valts av Quincy Jones, Michael Jackson och några musikkunnande människor, så det kan man förstå. Från början hade de det typ en brasilsk coach, det kommer fungera. Vi kommer ta hem den. Men har du någon har du någon favoritlåt från skivan? Human Nature. Det var liksom en viktig skiva för dig, Michael Jackson Thriller. Men en annan skiva som var viktig för dig är Run DMC, King of Rock. Vad betyder det, Run DMC för dig? Jag tyckte om den där kaxighet med humor. Ja, det var typ perfekt. Det är typ en grej. En experience, lyssna på den där skivan. Om man tycker om hiphop, gå och lyssna på den. När den kom ut då, hur unik den var. Samtidigt man hatade den också när det kom in rockgångar i låtar. Så man blev som hiphopar lite besviken. Man ville ha mer scratch, mer... fresh. Man kan bli aldrig trött av fresh. Alltså, men man lärde sig gilla dem. I'm the king of rock, there is none higher. Call me sire. To burn my kingdom, you must use fire. I won't stop rocking till I retire. Now we rock the party and come correct. All cuts are on time and rhymes connect. Got the right to vote and we'll elect. And other rappers can't stand us, but give us respect. Och sen har vi en profil som kallar sig för Houdini. Så jag tänker vi ska lyssna på lite hur det låter. Okej. Okay.
on my way to work. Some lady on the train spilled coffee on my shirt, and people started laughing like the whole thing was funny. I would've went home, said I need the money, cause times is hard, my boss is crazy. The guy that works with me, he's so damn lazy. Sits around all day, drinks coffee and tea. He spends all the work to be done by me. And sometimes I wonder what they hide me for. To operate computers, I run to the store. And when I ask for a raise, they tell me be patient. I've been working 3 years without a damn vacation. Could be better, but they're getting worse. Until I got this job, I never used to curse. Well, I had it up to here with people treating me wrong. Somebody tell the DJ to play my song. Ja, här har vi alltså då hiphopgruppen Houdini från Brooklyn och låten Escape. Vad betyder den här låten och gruppen Houdini? Eftersom jag inte hade någon pappa, jag tror Houdini var en del av min... jag såg dem som föräldrar. För att man lyssnade på deras... De hade gett ganska många bra råd. Att hålla sig i skolan och så här, saker och ting man inte fick... Som jag bodde grupphem då, så det var viktigt att hålla något form av disciplin, annars kan det gå riktigt illa. För att jag såg de som blev 18 och de hamnar bara, om man inte fått ihop någonting kan det gå riktigt. Så Houdini var viktigt i bildandet av det själv. Om man liksom inte har så bra koll på Houdini och liksom, ska börja, vad ska man börja i deras musik, tycker du? Jag tror Houdini, det finns en kedja. Jag tror Mos Def ligger i den där just nu. Det är Mos Def och vilka, lite grann av The Roots. De har gått samma kedja. Så försöker hålla den där positiva, försöker hitta något lösning. Inte bara peka på problemet, försöka på något sätt lösa den själv. Inte utifrån, lös den själv. Klaga inte på någon. Ta ansvaret typ. Så var Houdini. De var typ sånt. Jag tyckte det var ganska starkt. Det var jättelite. Jag hade tur. Jag upptäckte dem. Jag hörde låtar som Freaks Come Out at Night som festliga. Så introducerade lite bandet. Men det var... jag tyckte det var ont om sådana band, tycker jag. Ja. Det var roliga, häftiga samtidigt. Men satt du då i Oakland och lyssnade på de här grejerna? Eller Oakland, San Francisco, jag lyssnar på dem ibland nu också, ibland. Uh-huh. Några låtar som håller fortfarande. Men du upptäckte dem redan i Oakland-tiden. Mm. Men hur länge är du i Oakland och hur länge bor du där? Vi reste inte, jag var inte bara i Oakland, jag var i San Francisco, hela i Bay Area. Jag var i Fresno, jag var... Flyttade grupp från hemtiden, men jag bodde med många olika familjer. Min livshistoria lite låter som Forrest Gump, men det är typ sånt. Okay. Jag har varit i många ställen och ibland en del ställen. Jag packade inte alls upp bagaget. Jag skulle vidare till någon annanstans och sådär. Men när kommer du till liksom den norra delen av Europa då? Hur gammal är du då? Och hur kommer det sig att du rör dig till Danmark och Sverige? Du pratar om, nu är jag typ 10 när jag kom till Sverige. Och det har jag rest jättemycket. Jag upptäckte att jag var i Sverige kanske en månad efteråt. Okay. Jag var i Gotland och jag tror min bror trodde vi var i Afrika någonstans. Okej. Okay. Så någon sa... Ja, men ni hamnade i alla fall i Sverige då, du och din brorsa. Och, är det någon mer från din familj som hamnade här? Ja, det var jag och mina två bröder. Mm. Men en åkte tillbaka till Oakland. Och då har du liksom upptäckt hiphopen. Då har du med dig liksom i hjärnan Too Short kanske och Houdini och sånt där. Eller? Ja, just det. Redan liksom i början av... Ja, men vid den tiden, jag hade redan spelat in en demo. En låt har jag redan spelat in. Jag hann spela in innan runt när jag kom till Sverige. Jag hade en demolåt redan. 10 år gammal? Ja, men jag var beatboxer i en grupp. Redan som 10 år gammal? Jag var 10 år, jag var i en band. En rappare som heter Donald D. Jag var med och beatboxade. Cream var på turné med dem. Med Ice-T, hela det där. Vadå, alltså Cream känner hela gänget. Det är alltså, nu plockar jag fram Donald D. Let the Horns Blow-plattan här. Då. Ja. Du har alltså beatboxat med honom? På första... Vi bodde på samma grupp här en gång. Ja, eller han var där på samma... Han kanske jobbade där. Och så gjorde vi en inspelning. Jag var beatbox. Grymt. Och han är en del av Ice-T's crew. Vad heter det? Rhyme Syndicate. Cream med Rhyme Syndicate. Där Cream är med Rhyme Syndicate. På riktigt. Och var med turnerade
iceberg och allt det där. Aha. Tokyo och överallt och åkte med dem. Men det får du ta med henne. Ja, det får jag höra av henne. Men sjukt ändå. Att du bara nämnde på det. Ja. Så du hade liksom redan, du var liksom redan med i gamet när du är liksom jätte, innan du ens blev tonåring då, alltså. Mm. Men definierar du dig som hiphoppare på den här redan så tidig ålder? Jag hade en dröm att göra det någon gång, men jag trodde aldrig det skulle bli att jag gjorde det för att det var kul. Jag tyckte om att göra det. Speciellt när min bror började scratcha och göra beats, det var enkelt för att bara ta några av hans samplingar och bara köra lite. Och det var ju liksom musikaliskt, din bror spelade saxofon va? Och du spelade trummor? Ja, spelade trummor. Han var mer DJ, alltså. Han var musikkunnande. Men var någonstans bodde ni i Sverige då när ni kom? Karlstad. Det var... Mm. Så du hamnade i värmländska skogarna där. Hur var det i kontrast mot Oakland och att bo i Karlstad? Det var nytt. Så det var fint. Värmland, det är jättevacker natur, speciellt på sommar. Över sunne och så, det är otroligt. Så. Mm. Otroligt fint blir det. Men det måste varit liksom en stor ändå kontrast, tänker jag, till liksom hur du är. Levt innan, och där blev det liksom, blev det tryggt där då, eller du hamnar på ett bra ställe? Ja, men jag blev adopterad andra gången. jag bodde i olika grupphem, jag var så trött på att träffa nya familjer. Jag var riktigt trött på för att jag saknade de andra. Jag orkar inte sakna en ny person, du vet. Jag ville få stopp på den. Vad händer då? Liksom? Vad är det du ska göra med ditt liv? Du går i skolan och ska börja lära dig svenska och sånt där, eller? Ja, jag fortsätter. Första dagen jag hörde svenska, det här kommer jag aldrig lära mig. Det här är omöjligt. Det kommer jag aldrig lära mig. Jag pratar så. Du hamnade i, efter att ha varit i Karlstad, så hamnade du i Göteborg, eller? Något hände där. Så det börjar bli... Jag hatar intervjuer ibland. Det gör det alltså. Det börjar komma knacka på grejer som man vill helst glömma. Men i alla fall, jag fick inte bo kvar i den där familjen på något sätt. Något hände. Min bror fick stanna, men inte jag. Typ nästan blivit hemlös ett tag. Därifrån, jag var typ 15 år, började ta hand om mig. Så jag bott själv sedan jag var 15. Jag tog hand om mig. Så då var... Houdini var viktigt. Ja. Skulle jag inte vara här. Men då är det alltså, vad ska jag säga, 73, 83, 88 någonting, 89? 87. 87, i Run DMC's Prime där då, hamnar du liksom 15 bast ensam i Göteborg, eller? Du drar till Göteborg? Nej, jag var med en punkband. Tur att jag kunde lite musik, jag hände med musikgäng. Så. Ja, vad var det för punkband? The Cream ledde ett punkband, hur körde det sen? Men det var okej, liksom. Det är typ Rage Against the Machine. Det är inget fel. Det går att lyssna på den. Det är ingenting man tar hem bara lyssna på själv. Du vet. Inte det man gör då i alla fall. Mm. När det fanns massa andra special ed och det finns hundra låtar man kan lyssna på. Punken, det var lite för tidigt. Punk, hiphop. Men Cream var alltid lite tidigt i allting. Hon körde så. Och då, hon spelade punk i Karlstad alltså? I Göteborg. Hon körde i Göteborg. Och då kommer... Vi körde hiphop i Karlstad. Okej. Okay. Så vi hörde vad vi gjorde och så tyckte om det. Vi hörde vad de gjorde och vi tyckte vi kan förbättra det. Ja, men var det du och din bror som gjorde hiphop? Vilka var det mer? Ja, min bror. Sen hade vi två killar till från Karlstad. Så vi hade ett gäng som heter Night Dancers. Vi battlade breakdance mot andra. Alla som kommer till Karlstad. Det var vi du skulle möta om du skulle breaka. Night Dancers, sen har vi Zodiac. Om du träffar dem, då blir du riktigt torska för de var bättre. De var också från Karlstad, Zodiac. De var också Zodiac. Men nu nämner ju då Cream här som kommer över och blir din liksom vapendragare och din bandmedlem. Hur var hon på den här tiden? Eller vem är Cream? Det är jätte kreativ, jättestark person som har jättestor värde för saker som hon vill ta upp. Hon var riktigt bra. Jag hade tur att jobba med henne. Ja, och verkligen en karaktär. Lite av en myt inom svensk musikliv. Hur träffades ni första gången? Kommer du ihåg det? Vi var barn. Vi träffades genom en kompis. Men det verkar vara som hon tyckte om vad vi gjorde.
Hon tyckte det var intressant att vi körde. För att vi tänkte inte, vi körde bara. Och om det fanns något spelning, vi ringer upp och kan vi komma och spela och sådär. Annars, det var inte meningen att det skulle vara någonting av det. Vi gjorde det för oss själva, lite gäng. Vi spelade och dansade till den och sådär. Men sen är det någonstans kanske kring början av 90-talet där, 91-92 ja, kanske det redan. Jag vet inte, någonstans där så upp. Så spelade ni tillsammans i Göteborg. Ja, just det. Vi fick chansen att öppna för många. Många bara, en av dem var Santana. Det var ganska stor. Alltså gitarristen? Ja, gitarristen. Vi skulle öppna för honom. Så blandningen av den där punken och hiphopen tog oss. Stället som vi inte är vana vid, bland annat spela in Tjuvorna i Whale som kör rent punk. Men det var långt senare då? Det är långt senare, men det började därifrån. Mm. Det började. Vi var ganska känd innan vi hade norrskiva ute. Vi var ganska känd långt innan vi släppte vår första skiva. Liksom redan i början av 90-talet så var ni ett namn. Ja. Var någonstans då? I Göteborg? I Göteborg, eller? I Karlstad hade vi ett ganska stort namn. Vi var ganska kända. Så hade ni spelat in någonting och släppt något fysiskt? Och sådär? Nej, vi spelade på festivaler och vi spelade på... Det spelades på radio, men aldrig i skivbutiken fanns. Men våra demos, en del radio plockade upp dem och spelade. Så här radio-promos och så liksom? Ja, de spelade. Hur lät det här då, det första? Det var bara hiphop. Det är som pure hiphop. Pure hiphop. Men nej, men det blir aldrig pure för om creamen med, det blir, du kommer höra massa. Ja, du kommer känna min bror vill ha mer ting, mer funk, mer så här blandning när alla är nöjda. Det brukar vara ganska fint. Mm. och på den här tiden hette ni Black Widow då, eller? J-Rock PC and the Black Widows. Och då spelade ni liksom med liveband och sådär, eller? Ibland gjorde vi det. Vi hade ett band. Du kommer höra sådär Forrest Gump-historia igen. Så vi hade ett reggae-band vi körde med som heter Ambassa. Det är ett göteborgsk roots reggae-band. Använde. Vi skrev låtar tillsammans med. Sen, som var roligt då, det var den tiden vi jobbade bredvid Ace of Base. Vi jobbade på samma studio. Vi delade en studio. Det var en liten dörr så här. Så satt Ace of Base där inne och jobbade. Vi körde reggae. Och så killen Noah från Ambassa säger, kolla, Ace of Base börjar köra reggae också. Så det var, vi hörde I Saw the Sign, tror jag. Så de fick en reggae. Men vi var kompisar så här. De jobbade jättehårt. Jag kommer ihåg killen, Jonas var han jätte. Han sov där. Det var inget ställe man ska sova i. Det var riktigt hemskt, helt bortgömt sådant fabrikområde. Men de grindade hårt och de lyckades ju. Ja, de kan. Men då liksom, vad tänker ni med musiken? Sådär, vad vill ni med göra? Vill ni liksom, ser ni någon framtid i liksom, musiken? Vid den tiden vi ville släppa vår egen för en gångs skull. Bara göra en platta istället för att strukturera och så välja ut en, bara släppa en skiva. Men det var idén, men det var svårt för att vi hade inga kontakter. Jag hade lite kontakter inom showen så där, och bookning och sådär. Men inget i skiv, exakt direkt i skivbranschen. Vi nästan gav upp för att vi gick upp för att spela ut våra demos. Många gånger fick vi frågan, vad är rap, vad är hiphop? Du vet, det var tidigt då. Så för oss, vi satt och bara hade en föreläsning istället för att spela upp våra demo. Det var mycket sånt. Det var mycket sånt. Man behövde en godkännande från någon som kan om den. Men då blev ni i alla fall upptäckta av någon som har koll på hiphop då? Ja, det var först för Desmond Foster. Det var han som kom och han kollade upp. Vilken skivbolag var ni med? Så, vi är inte med någon skivbolag. Han var jättechockad. Så. Är ni inte med? Jag tror jag har några personer ni borde prata med. Så. Ja, så Desmond Foster då? Ja, Desmond Foster. Är det liksom som, hör er i Göteborg på något sätt? Ja. Och vad händer efter det då? Han kopplade mig till Ski. Dele, hiphop-producent. Tung hiphop-producent. Alltså, jag ringde honom och sa de hade, jag hörde att Breaking Bad var på gång. Och så de tyckte vad vi gjorde. Han tyckte det var jättebra. Men han visste det. Så, så här,
sa till honom, you're not gonna regret it man, this shit is this. Jag försöker säga till honom, vi är så bra, du förstår inte. Försöker skicka honom på senaste show och sådär. Försöker skicka så han blir, förstår vi, seriös. Samma, sen ringde han tillbaka, sen träffade vi honom, Gordon. Så hoppade in som producent, Gordon som executive producent. Sen DJ Rockski då, eller Dele och Gordon Cyrus på Breaking Bread. Han är då. Och hur var det han träffade de här människorna och hamnade på Breaking Bread? Det var skönt. För att för första gången tänkte man, okej, det här kommer gå, för att de såg seriöst ut. Och det, man förstod allting, det var inte mycket. Man förstod att det här vi kommer att köra. Efter vår första skiva blev den som vi spelade in med Breaking Bad blev aldrig släppt. Den blev snodd. Den blev rånad. Det var en skiva före den som blev rånad. Det var så här. Vi gjorde om den, en kopian av den skivan, den där. Så ni hade en skiva färdig som blev stulen på dattarna? De kom och snodde hela studion och städade också. Ja, det var sorgligt. Jag tror Cream grät. Så ni förlorade alltså ett helt album? Ja, vi förlorade helt album. Och när var detta då? Liksom? Det var kanske då ett år innan då? Ja, eller? Det var något. Det var jättesorgligt. Breaking Bad, det var inbrott någon. Ja, det var fel ställe. Det är också en annan fabrikområde. Det är ingen som ser. Jag vet inte, det är kanske någon som har glömt larmet. Ja, jag vet inte vad som har hänt. Det var inte roliga nyheter. Eller? Mm. Det var man kom ihåg låtarna. Vi var så... För det var inte stor skillnad från den. Det kanske är några låtar som... Men då i alla fall 1995 är det liksom första gången som allmänheten kan höra genom att ni släpper dels... Mm. Ja, jag har det första promoven där faktiskt. Happy Africa var det. Eller? Ja, den är här. Den här blåa vinylen. Kommer du ihåg den? Sen här är de första promon, tror jag. Är det Innocent? Ja, exakt. Innocent och Innocent blev väl första singeln också? Mm. Ja, vad kommer du ihåg av liksom den här plattan när du ser The Battle of Adva-skivan här? Liksom? Alla som har varit inblandade från grafiken. Och här har ni ganska bra hiphop-skiva, jag tycker. Mm. Och här har ni ett nytt namn då också. Ni har lagt till din bror som går bort i en bilolycka. Ja, Addis läggs till, så det blir Addis Black Widow. Ja. Vad kan du berätta övrigt om det namnet, det här med svarta änkan, var det kommer ifrån? Det är bara ett namn. Jag hade en duva som hade rövig bakom på ryggen och såg ut som en Black Widow spindel. Var det en duva alltså? Ja, men det är bara ett namn. Det är ingenting. Ska vi ta och lyssna på hur Innocent lät när ni släppte den första gången? I'm not a murderer. Telling me you're innocent. I'm not a murderer. Telling me you're innocent. I'm not a murderer. Telling me you're innocent. Yes, I'm innocent. No, you ain't. I just got out of jail, mother, you're home. I just got out of jail, mother, you're home. As you know, flip down, previously I got out. Watch your head here and there, watch this now. Curiosity kills cats, and that ain't legit. How could I be why me? For the crime I didn't commit. Pops over here, I guess I got it. So they say I shot the coward. To tell the truth, I never seen that gun. Honest, let me go before I lose my head and get off. Cops getting busy. Här har du då alltså Innocent. Den officiella första releasen. Ja, precis, den första singel. Har du bra minnen till den här låten? Jag kommer ihåg att jag skrev kontraktet på posten. Men du vet, jag skickade in kontraktet. Jag skrev kontraktet på. Men ja, man hör ju dig rappa på den här låten och, men man har också Cream lägga en väldigt udda vers. Vad kan du berätta liksom om din rapstil och Creams rapstil? Jag var mer voice of reason, du vet, jag försöker kolla så neutral som möjligt, och hon tar lead rollen i den där låten, som pratar om hennes fantasi och sådär, och vad hon gör. Kommer du ihåg hur den här låten bemöttes från lyssnare och sådär? Vad sa folk om den första singeln? Jag tror hon fick mycket feedback att hon tar risker, att
komma ut som homosexuell på en debut. Gjorde hon det på den här låten? Ja, det gjorde hon. Hon sjunger om att älska med en tjej. På den här låten? För det hör jag hör inte vad hon säger. Så det är lite svårt, det är lite kryptiskt. Men liksom, annars, no. Liksom den positiva, vad gillade folk detta på? Ja, det 94-95? Ja, folk gillade det på något. I alla fall vi fick ganska bra feedback av den. Den gick i listor, vi turnerade. Den kom i hiphop-listor i Frankrike, England. Och du uppträder du då, eller ni har speciell stil båda två, men du uppträder bland annat i en rishatt från Asien, från Östasien. Nej, den är afrikansk faktiskt. Den är afrikansk? Ja. Men vad är det för hatt? Det är solhatt. Man använder sån i Etiopien eller? Inte, några stammar, en del stammar använder det. Men hur tänkte ni annars där, liksom, var ni väldigt noga och så här, tänkte på hur det skulle se ut och hur det skulle vara? Eller var det, kom det spontant? Jag tror vi tänkte ganska hårt. Vi försökte det bästa vi kunde, se ut som oss som möjligt. För det kändes som att ni, när man tittar och liksom kollar konceptet, känns det som att ni var väldigt medvetna liksom. Dels att Cream var jävligt så utspacad och liksom hade olika färger på håret hela tiden och liksom olika stilar. Och det var ju du också. Men du, det känns som att du anspelade ganska mycket på att vara liksom könlös på något sätt, om du förstår vad jag menar. Du var liksom ganska, man skulle kunna tro att du är en kvinna ibland och du har väldigt ljus röst och liksom. Var det något genomtänkt, det här med könsrollsbiten? Ja. Tänkte ordentligt på det. Köra riktigt. Ja, plocka åt de grejer som är provokationer fast betydelselös. Ja, vad kommer det ifrån? Det är ju ganska långt ifrån det här Too Short och den hiphopen som du lyssnade på. Ja, just det. Men det är musik och musik, men personligheter är personligheter också. Vi har egna personligheter, kanske kör samma musik, men personer som kör den är annorlunda. Ja, för det var ju liksom, ni körde inte den här traditionella hiphopen då, var ju väldigt så här tuff och hardcore. Om man kollar på de som ni delade bolag med liksom, det var EDL, Swingfly det var liksom så yeah, och bara majestic flow och bara smoking blunts typ, och det var liksom natural born smokers och sånt där. Och så kommer ni där och så här könlösa och I'm not a murderer. Vi tänkte vara oss själva, du vet. Men det är klart att man får lite vinst och förlust också i det. Ja, för det är väl liksom inte, alltså den säljer ju inte så mycket den här, alltså hela liksom Breaking Bread blir liksom, det är svårt att vara kommersiell med liksom hiphop i Sverige i mitten av 90-talet. Ja, just det. Det var tufft. Man var tvungen riktigt smöra upp den och riktigt plastisera den för att den skulle godkännas, komma in i den ledande branschen då. Det var det där 90-talet Progressive House eller vad den heter. Pump the Jam track man fick. För att hiphop fick dela plats med såna låtar som ja, det var Eurodisco. Eurodisco. Det är många skivbolag som försöker göra Too Unlimited av oss, men Cream vägrade. Det var folk, de ville förändra hela stil. Ja, det var många försök. Men ni hängde ju då i alla fall i Finnboda studion och spelade in de här i Breaking Bread då liksom. Vad kan du berätta om? Du har ju ett smycke idag, Breaking Bread, ett halsband och rappade ända liksom in i 2014 här då liksom. Vad kan du berätta om Breaking Bread och de, och vad är det för relation till de artisterna som låg på bolagen? Ja, det var som en familj typ. Breaking Bread var som vi satt åt ihop. Gården var som stora pappa som gick runt. Det var också massa, som alla skivbolag, det var inte mycket chef, så mycket. Breaking Bread var, det såg ljust ut. Det var massa, jag vet inte varför det inte fungerade, för att det fanns massa bra grejer på något sätt. Ja, för allt som släpptes där var ju grymt liksom. Ja, det var skitbra, det var musik liksom. Så vad jag tyckte fattades i Breaking Bread var någon internationell grupp där
För att man gjorde jättemånga internationella skivor. Man satsade mest bara för Sverige, tror jag. Det kunde ha blivit mycket, mycket... Det kunde ha varit lika bra som Bad Boy eller Def Jam och sådär. Jag vet fortfarande inte vad som gick fel. För att det såg bra ut. Man hade funkband, man hade lite jazz. Man hade lite av allt. Det bästa av allt, fast det gick ingenstans. Men jag tyckte... Den rörde sig, gjorde lite noise, men sen går den la, sålde bolaget och något sånt. Men det kändes ändå som så här på något sätt att ni stack ut lite mer än de andra, gjorde lite annorlunda grejer. Typ så här, vad ska man säga, ja, för många av de andra jobbar ju med varandra ganska mycket. Ni hade någon Innocent remix av från ADL till exempel. Mm. Men i övrigt så är det bara, det är Lifnat som är på två spår på skivan. Mm. Stämmer det liksom? Eller hur kommer det sig att ni inte gjorde mer liksom tillsammans? Ja, men det gjorde vi. Vi jobbade med Wayne Beckford, jobbade med Define, var med Christian Falk. Jag vet inte om han var med. Jag tror i början han var en av producenterna i Breaking Bad. Men då i alla fall, vad kommer du ihåg från de här spelningarna som var på den här tiden? Jag vet bland annat att ni hade en releasefest i lagret där vid Diesel, hade ju någon plats där ni liksom körde med Papa D, Leila K och Robin Rass, va? Jaha, jag kommer inte ihåg det här länge sedan. Du kommer inte ihåg det här, okej. Okay, det kan vara så. Det kan vara så. Men ni hade lite spelningar och sådär i alla fall. Ni spelade bland annat på Vattenfestival. Ja, det gjorde vi. Ja, vi har spelat. Har du något, så här, något speciellt roligt minne från tiden kring första skivan och Breaking Bread? Så du kan berätta. Ja, men det som roligast är bara att få se hur branschen egentligen var från insidan. Vi var aldrig inne i branschen, vi var alltid ute. Vi spelade och så här. Men det var kul att se den från insidan. Istället för att... hela tiden försöka vara med. Det gjorde vi förut. Men nu saker och ting ändrats. Och folk kommer till oss istället. För mer saker. Mer låtar och så. Men ni släpper liksom skivan. Och Breaking Bread läggs ner då liksom. Mm. Vad tänker ni då med musiken liksom, i slutet av 90-talet? Vi tänkte fortsätta. Vi fortsatte att spela in låtar. Så vi såg att andra skivan och Addis Blackwood hade fastnat. Det var mycket sånt, att det var massa förhandlingar som inte hann vi satt med skiva. Så fortsatte vi med att jamma, så gjorde vi den där Bush 75 skivan. Vänta på svar från skivbolaget. Så vi körde. Vad kan du berätta om Bus 75 och det projektet? Idén var, då var Cream var chefen, eller vi hade en produktionbolag som heter Rami Productions, vilket vi producerade remixar och sådär med massa artister, Dilba, Kajsa Lisa, David Tainton, Gladys, tror jag, Kajo också vi spelade. Ja, det var, men Cream var vår chef. Hon var CEO då. Det var hon som startade bolaget. Och hon hade en idé att välja ut den bästa rapparen på varje stadsdel och börja göra en samlingsskiva. Det var idén var att välja ut. Du vet, lyssna på alla rappare som finns och välja. Den här vill vi ha på Bosch 95. Uh-huh. Så vi väljer ut de bästa artisterna och ha representerat som egen artist per låt. Så det skulle vara sådana där. Bara introducera olika rappare från olika stad, olika stilar, introducera. Det var idén, men det var många som inte tackade nej till den. Så inte som tyckte Cream tjänade för mycket på det. Ja, det är ett väldigt udda projekt. Ja, det var udda. Väldigt speciella omslag och musikvideor och sådär. Ja. Liksom. Vi trodde inte det skulle bli så stor som den blev.
Den blev större än vi hade tänkt. Och ni fick ju göra liksom, ni gjorde ju framträdanden med Whale och sådär, ja, och började ju samarbeta med dem. Ja, två av låtarna blev tagen av Whale då. Ja, där Gordon Cyrus var med. Mm, va? Han var med. Så det var kul också. Fortsätta, speciellt för Queens del, för att hon älskar sånt. Men hur var det att hänga med Whale då på den tiden? Ja, det var kul. Det var kul. Det är jättemycket känt. Jag kommer ihåg. Ja, jag kan tänka mig att de var ganska stökiga och sådär, eller? Ganska stökig tid. Ja, just det. Ja, mycket, mycket fest och så, eller? Ja, just det. Massa fest och massa... massa fest och massa allt som ingår i fest fanns. Kommer du ihåg något speciellt? Har du något speciellt sådär roligt festminne eller extra så kul? Jag kommer ihåg. Jag brukar... Det som jag träffade Billy från Green Day. Han är från Berkeley. Kände honom från Berkeley. Och träffade honom på turnén där. De var ute och träffade honom. Så vad gör du här? Frågade han. Jag producerar Whale. Jag sa att Henrik var bakom mig. Han sa, jag producerar Whale. Han också. Billy tittar på Henrik. Henrik nickade ja. Och så, oh wow, du har gått långt. Alltså vad jag kommer ihåg från den turnén, det var stort. Det blev lite för stort. Whale eller? Ja, Whale. Det blev lite för stort. Ja, Cream fick ju gästa och var med typ sen kväll med Luke och sådär. Men det var då, och där liksom, det var redan här liksom kanske 97 som ni verkligen så här, ni började liksom lämna hiphopen ändå mer och mer. Nej, men vi aldrig lämnat. Men kanske du kanske, nej, vi har aldrig lämnat hiphop. Det har aldrig lämnat det helt, men nej. Ändå liksom så här, från att den här är alltså debutplattan är ju betydligt mer hiphop liksom. Det känns ändå som att ni börjar liksom testa nya grejer och, ja, eller du håller inte med? Att ni började liksom lämna hiphopen där 97-98 lite och... Nej, men det tror jag inte. Men vi experimenterade inte mycket. Det kan vara det. Efter låtarna. Ja, det blev ibland överproducerade, jag förstår. Men ändå, när man ska lyssna på en skiva mer än 10 gånger, det måste vara överproducerad. Annars går det inte att lyssna på den. Nej. För sen när vi kommer in då efter millennieskiftet då, 2001, så släpper ni ju den här. Nej, det är riktigt överproducerad. Nej, det vet jag inte om det. Men det är alltså Addis Black Widow heter ju skivan. Och här har ni bytt namn till ABW. Ja. Vad kan du berätta om det namnbytet? Varför det var så? Då får du fråga Cream, jag tror. Det var hon som tyckte. Aha, okej. Okay. För jag tror att Voxki berättade om det i sitt program. Att ni inte hade rättigheterna till typ Addis Black Widow från förra skivbolaget. Men här skulle jag ändå säga liksom att om man jämför den här andra skivan med första, så har ni verkligen så här lämnat ändå hiphop. Alltså det är mycket mer poppigare, radvänligt och liksom. Och ni får en superhit där. Ja, vi fick råna banken lite. Mm. Vilken var hitten? Och vad kan du berätta om den låten? Hitten, det finns 3 eller 4 hits på den där. Ja, men en är sent också med remixat. Ja, men precis, en uppdaterad version 2.0. Men jag tycker vi kan lyssna på en låt i alla fall som liksom, tror jag väckte svenska folket. Som låg på andra plats på trackslistan i Sverige i alla fall. You should know, you shouldn't wait no more with these chains on the dough. Chains
on the door. Get up on the wake up, but I'm catching a cold. Catching a cold if you wait until the summer fall. And when the winter comes, then she's all gone. Where is she? All gone. Where is she? All gone. All gone. Where is she? All gone. All gone. Where? Who's the cat? Who hooked up in there? Who's the bread? Who took a ticket to get? Who bit that? Who took a finger like that? Who bit that? Who took her up in the set? Only creep can make a girl glad. Maybe so. And in the kick, that's what they all grab. Don't you know? So pretend if you want a real bad. Can we go? Just wait. I could wait in summer, wait in winter, wait in. Den där är hip hop. Hip hop. Vi introducerar hip hop. Hip hop i Sverige blir stort alltså. Men vad kan du berätta om den här låten? Det är hoppfullt, kärleklåt. Jag tycker det är fortfarande hiphop. Om du tar ut rhymen och lägger den på en annan beat så märker du att det är hur tung som helst. De som, ja, för mig är det är hiphop. Ja, men det är inte traditionell, du vet. Men vilka är det ni arbetar med på den här skivan? Och hur går liksom arbetet till? Som vanligt, du vet, den har gått i många faser. Många av den här låten, det är jättefå låtar som inte... Jag tycker det är så en skiva ska vara, jag tycker. Jag tror det är samma sak som Houdini-skivan, om du lyssnar på den. Varenda låt är annorlunda. Det är inte, du vet, det var så det tänkte. Om du vill ha riktig hiphop-låt, det finns några stycken. Can I Go Far Away, bland annat. Den är Old Hurts, om du spelar sexan. Come here, cutie. Hey, come here. Did you hear what I said? I said, come here. Come here, daddy. You look so good. Rubber ducky, I'm who I am. I lie to survive like a dust in the sand. Understand? I work too hard, still eat out of a can, but it's all good, I guess, and I ain't even tripping. But if I do, then I be tripping. Big time robbing a little hard and stare. We keep take my feet are free like this, then they gone. We gone to Hong Kong, put this, all of this in my fist. Some in my pockets, some in the lockers, some in my socks, a box of chocolates. Ja, det är väldigt så här glida på moln musik där, alltså, så här glatt och gött liksom. Ja. Men när du tänker på den här skivan, när du ser den ligga här på bordet liksom, vad tänker du om den? Jag tror vi jobbade ganska hårt. Jag tror det är den enda personen jag kan säga att vi jobbade ganska hårt. Vi jobbade hårdast, tror jag. Längst och jobbade nätter och dagar och så här. Vi blev fartblinda i studion. Men jag brukar jobba, du vet, jag håller kurser i mixning. Jag är mixlärare eller man mixar musik och sådär. Och mästrar hela processen. Massa detaljarbete på den där skivan. Och ni grindar ju mycket här liksom, med singlar och musikvideor och sådär. Ja. Och där är det du som regisserar och skriver manus till musikvideor. Hur kommer det intresset in? Det går in för att jag som jag sagt från början, jag trodde inte att min musik här skulle gå någonstans. Jag gjorde videos redan tidigt. Jag var med för Värmland Filmförbund. Och jag ställde upp på massa... Jag älskar ordet massa. Men egentligen det var två stycken. roller. Man får roller. Man skådespelar för dem. Man hjälps åt. Så det är en liten förening. Och där hade jag chansen att göra musik. Lära mig. Man gör musikvideos. Gjorde nästan video till varenda låt. Och liksom, vi hade video. Ja. Det var inte redan på Dagmar stil och VHS VHS och sådär. Det var viktigt för oss att göra videos, bara lära oss hur man spelar skådespelare, så ta rollen i låten och ta den lite vidare till publiken och sådär. Ja, se hur feedbacken blir. Ja, så oftast får jag, eftersom den första videon gick bra, sen kom jag tillbaka, jag fick skriva manuset till Innocent och sådär, så allt gick bra, så de kommer tillbaka till mig för hitta på, jag är så galen. Jag tänker jättekonstigt. Så för konsten passade ordentligt. Ja, men det gör det. Ni var ju liksom ett alternativ där då, liksom, i Sverige, i svensk musik liksom. Men hur kändes det att bli liksom popstjärna här då? Ja, det var annorlunda. Man blev förut,
när vi hade Addis började gå ut, folk kom och pratade och tog lite autografer. Nu började vi jaga och sådär. Ja, för ni syns ju också. Alltså, det är så här, ni är liksom en färgklick i vardagen som båda två. Men det var kul. Men man gick, det var massa så. Ibland det var inte, det är inte alltid var positiv jakt. Jag sa Batman. Jag var med min flickvän, en kille som var Batman, och skulle, alltså ta det lugnt, Batman. Han tyckte att du var gay eller vad? Ja, jag hörde inte först en gång. Det har hänt många gånger. Ah, okej. Okay. Sen brukar folk vill slå sig från min gäng. Så nej, låt. Är det bästa han kan komma? Ja, det är... Jag har mycket bättre. Men ni uppträdde ju till exempel med, nu var ju på Pride-festivalen uppträdde och sådär. Ja, vi uppträdde. Var ni populära i gaykretsar? Ja, vi var. Vi har stött gay. Creams Cream har varit helt flag carrying för det där. Vi har stött henne hela vägen. Oavsett vad skivbolagen sa ibland, de var emot ibland. Ska ta det lugnt, titta på vad... Jag kommer ihåg vad vi sa till henne. Titta på vad George Michael gör. Han tjänar typ 52 miljoner innan han säger här. Han har sålt 52 miljoner alltså. Men var det, alltså, det var så att det fanns ett motstånd mot... Crims homosexualitet från skivbolag och sådär. Ja, men de skivbolaget förklarade, ja, de visade oss det var skillnad på artister som kommer ut, drastisk försäljning, skillnad. Det är vad de sa i alla fall. Men, speciellt om man väljer vilken genre man ligger i. Mm. Och det är inget. Jag tror inte vi var hatat mer. Folk var arga, vi var så annorlunda. Jag tror inte det var det. Ja. Vi stack ut oavsett vad vi gjorde. Och så det. Men hade ni med i den liksom punken in i skivbolagsbranschen? Var ni liksom såhär, vi vill, fuck you? Ja, det är klart. Vi borde se vår e-mail-konversation. Vi hatar bland skivbolag om du går runt. För att vi håller bandet är bandet. Bolaget är bolag. Vi jobbar tillsammans. Inte för varandra. Nej, men det var verkligen så här, ni vill inte kompromissa på ert sound och på era liksom idéer och så. De fick inte sänka basen, inte ta in någon producent. Så ni var också då ni var lite knepiga att jobba med, tyckte skivbolagen då kanske, eller? Ja, det. Men för att vi hade gått långt. När de hoppar in, de kommer in i mitten. Så de har inte varit med från början. Det finns grunden till varför vi har grejer som vi gör. Det är så vi är, det är så vi kommer köra det här. Men då när det i alla fall blir stora med den här skivan då, liksom kommersiella framgångar, så ni får också åka utomlands. När musik spelas utanför Sveriges gränser och sådär. Och får liksom åka till Frankrike och spela, USA är det och spelar. Och... Ja, men den gjorde vi med första skivan. Så jag pratade om andra skivan där publiken var blandat. Det var blandat. Jag var, Vad fick ni för gamla, det? Gamla fans och massa nya också. Vi fick massa nya. Trodde det var vår debut. Många trodde det var bara ny. Men hur var responsen i utlandet jämfört med Sverige då? Några reporters märkte att ni är helt en annan band från första skivan. Det var inte så här. Men då liksom när ni har släppt den här andra skivan, vad tänker ni och liksom har den här framgången? Vad tänker ni då inför liksom kommande år och jobba vidare med musiken? Det var massa känslor. För att vi tog några nya banor också. Vi var nyfikna hur det skulle bli. Du vet, man har aldrig som producent och låtskriva artist i ett band. Man är nästan sällan nöjd med en skiva. Man tycker man kan göra det bättre hela tiden. Man kan. Så är det liksom, som mixare man måste ta ett steg tillbaka och titta på helheten istället. För den gick halva vägen. Jag tycker fortfarande att det finns tunga låtar på skivan som inte märktes. Så det är nu för tiden en singelmarknad. Det är bara singeln som driver. För det kommer ju ingen tredje skiva med Display Quido på storbolag och sådär, trots framgångarna. Mm. Andra. Vad beror det på? Jag vet inte. Men tröttnade på musiken? Liksom? Nej, jag tröttnade. Jag tror att Cream, hon är trött på branschen.
Du fortsätter. Ja, jag har några. Nu är branschen lite annorlunda. Skivor ställer inte lika mycket längre. Nu måste transformera. Du måste byta. Du måste hitta nya vägar och nya kanaler och så här. Mm. Det, men jag fortsätter med de som är kvar. Sunny är kvar. Louise är kvar. Vi tre kör. Mm. Ja, och Aris Black Widow lever fortfarande. Ja, han lever. Mm. Men liksom efter den här plattan liksom, så drar ni, gör ni liksom inte så mycket pengar på musiken då liksom. Mm. Så du börjar göra lite andra grejer. Du går och läser något typ marknadskommunikation och IT. Ja, just, pluggar det. Jag pluggar. Hur, när, vi, mellan när, vilka år gör du det? Ja, det var, jag kom ut och läste 3 år, 2010. Som du slutade? Ja. Hur kommer det sig att du ville läsa det då? Jag ville kunna som Gordon och så försöka förstå vad Cream och dem, för att jag ville lära mig inuti. Så jag förstår termerna och sådär. Jag var nyfiken bara att förstå. Hjälpte det? Har det hjälpt dig någonting? Har du öppnat upp? Och samtidigt som min son, jag har en son, jag vill inte att han inte ska veta att jag inte gick på universitet. Det är viktigt att han vet, för att det på något sätt det ska vara någonting han ska ärva. Ja. Men i alla fall liksom innan där då, innan utbildningen då, som du går ut åt, så gör ni ändå, är det Splash Widow, gör en liten comeback 2007 på Melodifestivalen. Ja. Vad kan du berätta om det? Den låten, Klubben och uppträdandet. Ja, just det. Det var kul. Det var jättekul. Om man får chansen att göra Melodifestivalen, man ska absolut göra det. Även om man ska gå dit och rapa. Inte rappa. Men alltså, det är kul. Det är festival, det är karneval. Kul, men vi gjorde en bra show, men vi repade inte så mycket. Det var ju ganska stressat, för att den där låten egentligen är kanske 1 eller 2 år gammal. Någon skickade in den, hamnade där, men det var, vi var chockade att den. Okay. Ja, men shit, saken var, vi var lovade en ny skiva också av Jonas Silmark och gänget där. Men för mig, jag trodde jag var helt säker på att det här är en del av skivan. Och om jag visste det var bara en single, vi kunde ha gjort lite bättre show. För då hinner vi repa istället för att göra de andra grejer vi höll på att göra under den tiden. Vi gjorde vanlig gig. Dansstegen som du såg, det var inte inrepa, det var spontan och så här. Det var massa saker som kunde ha varit bättre. Men det bästa är att om vi hade verkligen skrivit en låt för Melodifestivalen, om vi får den där, att egentligen skriva en låt, producera, skicka den, gjort för Melodifestivalen. Det hade varit bättre. Jag tycker det skulle vara bättre. Kanske någon gång gör sånt. Men då fick man i alla fall se dig på scen, men Da Cream dök ju inte upp där, hade inte möjlighet att vara med. Så det var någon som heter Kristin som uppträdde istället. Det är bakgrundsforska. Louise. Ja. Så Cream var inte med där på uppträdandet, utan det var du. Louise, ja. Men då liksom, om vi liksom landar här i liksom nuet efter att du har läst en utbildning och sådär, och liksom, var det ett tag sedan du släppte ett album? Liksom, hur ser du på dig själv och musiken idag? Som musik, det blir bara bättre. Du blir inte sämre. Som du kan grejer, så du vet, du har egen, du kan hantera din utrustning som du använder. Då har du också kunnandet att fortsätta leverera ditt eget sound. Och det, vi har ganska många sound att välja ifrån som vi har genererat. Eller. Vi har massa originala sätt som vi körde, experimenterade och fungerade. Och så de kan man plocka upp. Om det har fungerat, det brukar fungera också. Ungefär. Men vad du inte vet är att vi är ganska aktiva i communities. Vi släpper bara en låt vartannat månad. Det har vi gjort hela tiden.
Men olika namn, det bara du inte märker att det. Ja, vad kallar ni då? Inte under Alice Black Widow? Det är inte Alice Black Widow. Den är, när vi släpper någonting officiellt brukar det vara så. Mm. Annars är bara. Men vad ska man hitta de här grejerna? Hur som ska Pigeon man? Eller någonting. Men hur ska online. Man hitta de låtarna? Vad hittar man då? Om man du vill kan gå via vår hemsida, adisblackwidow.com. Men så vad kommer hända i framtiden med din musik, tror du då? Blir det några fler hits? Jag hoppas jag får ihop min skivbolag så jag får testa hur det är att köra en egen skivbolag. Jag är trött på att gå till demolyssningar. Folk som inte är så intresserade. Ja. Och hade planer på de här paketeringarna. Men det är inget hat. Jag förstår. Jag menar, jag själv lyssnar på demo. Så. Men idag bor du i Norsborg då? För nu liksom, det frodas ju ganska mycket så här svensk hiphop. Mm. Nu, och du har ju Redline där ute till exempel. Ja. I Norsborg. Har du någon koll? Håller du uppdaterad på svensk hiphop idag? Jag träffas alla kanske en gång i veckan och sånt. Går förbi, de är där hela tiden. Eller, jag tror de jobbar där. Mm. Lyssnar du på svensk hiphop någonting idag? Ja, jag lyssnar på. Jag hänger med 00 Level 8, jag vet inte om du har hört om. Ja, absolut. Jag brukar hänga där. Så du kanske kommer göra grejer i Level 8 då? Ja, jag känner grabbarna där. Ja, vi håller på att prata. Kanske något samarbete någonting. Så du ser positivt på framtiden då? Ja, det är positivt. Så om vi liksom spolar tillbaka bandet igen då till 4 november 1973. Okej. Du föds i Addis Abeba. Mm. Jag har en ganska så stökig första år. Flyttat till till Italien bland annat. Hamnar i Oakland, San Francisco. Innan du tar dig till Danmark, Sverige. Under den här tiden upptäcker du hiphopen under den här resan i USA. Du flyttar till Karlstad, hamnar i Göteborg, träffar din bandkollega Da Cream. Mm. Och blir upptäckta, bildar först Black Widow, sen Addis Black Widow. Mm. Designar till Breaking Bread, klassisk svensk hiphop urban label. Släppa en skiva där. Från att gå till storbolag och få stora hittar kring 2000-2001 och få med Melodifestivalen och liksom nu är du, ja, nu sitter du här liksom. Hur, när du hör de här liksom ditt liv i revy så att säga, eller så här, sammanfattas, vad tänker du då när du tänker på ditt liv, blicka tillbaka? Vad hände? What the it was that? Nej, men när jag kanske hade tur eller utur. När man reflekterar på vad det man tänker hela tiden om vad man skulle ha gjort sämre eller bättre. När jag tittar på det ser ut som en bra start. Det har hänt mycket. Det har hänt mycket. Som sagt, Forrest Gump är in the house. Ja. Men kanske kommer en bok någon dag här om ditt liv. Jag är dyslektiker, så om bara dyslektiker kan läsa det. Om jag kan, gatorslang får skriva den åt dig. Gatorslang får släppa ut den. Grymt. Men då återstår jag bara att höra om du har något avslutande ord. Från en man som har varit med och upplevt mycket inom musiken. Etik är kopplad med moral, gott och ont världen. Handling är ansvar. Normer är rätt och fel. Integritet kallas här. Men jag hoppas vi ses snart. Ja. Det var jag hoppas vi ni får höra nu, ni får vi ses snart. Mm. Stort tack för att du kom till Gatuslang. Tack du. Peace. Peace.